Det som jag älskar allra mest med min mormor, det är att hon bara är där för alla. Det finns liksom ingenting du kan säga åt henne som kommer göra henne chockad, eller hon kommer bara argumentera emot det. Men man säger så här, men i helgen så slickade jag fett mycket fitta liksom. Fast det skulle inte jag säga till min mormor. Men säg att jag skulle säga det om jag hade gjort det. Hon skulle bara, jaha. Och sen skulle hon gett mig en, liksom en munk, en sockermunk.